Välkommen hem. Du är jättemörk. Vänta. Hej. Hey, vad tycker du? Jag måste se först för att säga något vad jag tycker. Tänd lampan där så får du se nya golvet. Åh, oh, det känns... Shit, vad duktig. Oh my god. Ja, visst. Jag köpte så här kantlist. Så man kan lägga kantlist imorgon. Ja, oh, det kan jag tro. Jo, det ser jättefullt ut. Kanterna är helt edgy. Mm. Vad tycker du? Sitt på din nya stol. Jag köpte en liten kudde också idag. Ah. Skönt. Visst. Jag tror att du kommer somna. Bra. Fan vad bra jobbat med golvet, älskling. Shit. Tack. Men det kändes bra. Men du får ändå typ känna så här att det är så här golv på golv. Ah. Men jag känner ingenting. Fett bra. Känns som riktigt golv liksom. Ja. Kolla har du sågat och sånt där eller? Ja. Ja, det är ju sågen alltid. Kolla här inne, det finns mycket plats. Yes, fan. Här måste vi lägga mycket lådor i lådor så här, så vi kan fylla. Ja. Mycket plats, mycket plats. Kolla allt här, finns jättemycket plats. Ja, tack gode gud. Och så en fluss där uppe också. Skitbra, fan. Välkommen hem. Love you.